Fredrik Lagerman föddes i Förelösa på Öland 1844. Efter studier i Uppsala hamnade han i USA, där han 1874 prästvigdes i Rockford, Illinois för Akrustana synoden som var det svenska evangelisk-lutherska trossamfundet i USA. Organisationen såg sig som en dotterkyrka till Svenska kyrkan. Han var mellan 1874 och 75 lärare vid Augustana College and Theological Seminary i Rock Island, Illinois och fram till 1884 pastor inom Augustana-synoden. 1884 fick han tillstånd att börja tjäna inom Svenska kyrkan, med rätt att verka i Visby stift. Fredrik Lagerman fick senare samma rätt i Göteborgs stift och blev kyrkoherde i Gällared från 1893. En kort historia från Lagermans tid i Gällared. Kyrkoherden hade en vit häst och det hade också en viss Frans i Ålarp. När kyrkvaktmästaren i på långt håll såg prästen svang med den vita hästen komma var det alltså lagom att ringa samman till gudstjänst. En rutin som ständigt upprepades. En söndag hade Frans och hans hustru Ida varit på besök i Buskabygd och även om det var tidiga på hemväg tyckte de att det passade bra att besöka gudstjänsten i Gällareds kyrka. När kyrkvaktmästaren såg den vita hästen trodde han naturligtvis att det var prästen som kom och började därför ringa till gudstjänst. Den söndagen var församlingsborna på plats långt före kyrkoheden, som ju kom på utsatt tid. Förutom Fredrik Lagerman vilar här i graven bland annat hans son Arvid Lagerman som var tillförordnad chef vid det Svenska Handelskammaren i Paris och som dog 1925 år före sin far.